Söderholmarna och Djurgårdskanalen där. De har väldigt mycket loggar. Där är inte jag så mycket. Åker samma vända flera gånger. Möjligen Sandhamn två gånger per sommar. Ja. Fast ja, de är väldigt loggvänliga kan man säga. Vilket påminner mig just här och nu att du var ju en av personerna som tyckte till om den här nykterhetsprylen på sjön. Ja. Vad landade det i till slut? Varför har du så stark åsikt om att man bör få ta några bärs liksom? Ja, vet du vad, jag tror det blir lite fel forum för att ta upp det, för att det kräver lite längre diskussion, men av flera olika skäl. Så tycker du det? Vi släpper den då. Joakim Franke var här på möte hos oss. Är det sant? Det är en gammal kompis. Ja. Vad väcker det för tankar hos dig? Massor. Det första det väcker hos mig, det är olika bizarra fester i San Francisco i slutet på 90-talet. Tell no more. Folsom Street Fair bland annat, som var en gayfestival i downtown San Francisco, där vi brukade gå och fota och bli fulla och ha roligt. Så är det. Men han blev ju sett med din... Det låter som Joakim, en gammal pojkvän. Faktiskt inte. Nej, men vi pluggade ihop i San Francisco för massa år sedan. Och sen så jobbade vi ihop och gjorde bland annat programmet Pyjamas tillsammans. Just det. Som jag fick se för första gången idag. Va? Jag vet. Jag är typ den enda människan... Det säger de också. Jag vet. Det ska jag vara glad för. Hörru, skulle man kunna göra... Jag tycker fortfarande Pyjamas är kanske ett av de absolut bästa inom citationstecken dolda kamera-program. Eller det kanske var det dolda kamera för hela slanten? Ja, både också. Skulle du kunna göra det igen? Skulle det funka? Men jag tror det skulle vara svårt att göra idag, för att det är så lätt att liksom bli som en parodi på sig själv på något sätt när man gör om samma sak lite senare. Men, och sen är det svårare om man blir igenkänd, vilket det blir nu på ett annat sätt. Så därför är det svårare. Men sen kan man klä ut sig och sådär. Men jag vet inte. Det är klart att det går att göra mer typer av... Det har ju kommit en flod av program i dess kölvatten, vill jag påstå, med samma typ av idé och sådär. Ofta är de lite för grova på så sätt att det bara handlar om att så här, kolla vad modig jag är. Jag vågar göra så här. Jag vågar skämma ut mig fullständigt. Då kan man säga, visst, du är modig och sådär, men fast det blir inte alltid så himla roligt, utan det måste bygga på mer än bara att man vågar. Men du skulle väl kunna göra en svensk version av Punk'd typ, alltså Ashton Kutcher-programmet på MTV, något sånt. Ja. Så här, totalt galna, sjuka jättescener. Fast det gjorde du väl en sväng, va? Magnusson, vad heter det? På Magnusson. Ja, precis. Ja, men fast det var inte så, det var ju också ganska liksom litet och sådär. Vi fick aldrig möjlighet att göra sådär. Vi hade en idé faktiskt med det programmet om att göra lite större riggade grejer, men vi åkte utomlands istället och lärde oss efter en säsong att det blev inte lika kul, för att fransmän och tyskar så är inga roliga att skoja med, dels för att de inte har någon humor och dels för att de inte, det finns någonting med svenskar, att gå fram med en svensk till en mix, för att generalisera nu, är roligare, för att svenskar har så stort behov av att vara tillmötesgående, framförallt när de får en mikrofon och en kamera i ansiktet, de vill så gärna liksom hjälpa till. Det skiter tyskarna i. Men fransmän framförallt, de bara drar, de tycker att man är dum i huvudet. Jag går. Ja, de har inte tålamod i 3 sekunder, som den här sketchen som vi gjorde, som du tog upp, Jakob, tidigare. Vi gjorde en sketch i Täby centrum med en tjej som blev väldigt rolig. Stod och pratade jättelänge och så stod jag tyst. Just i säkert 5 minuter och säger ingenting. Och vi stod bara tyst och tittade på den hur länge som helst. Det blev väldigt roligt. Hon går aldrig. Nej. Måste bara vänta på att det ska komma något, och det kommer eller något. Och det hade aldrig gått, tror jag, i Frankrike. Du har fått en örfil. Hon hade bara buggit och så hade hon dragit. Plus naturligtvis att jag pratar för det första inte franska. Och man blir liksom rätt bakbund om du inte pratar samma språk på samma nivå som de gör. Jag pratar väl engelska, men det blir liksom inte riktigt kul. Men det tog en säsong för att lära sig det.